Jag valde Hanken då inte visste vad jag ville bli som stor. Jag ville hålla alla mina alternativ öppna och testa lite på olika karriärer och branscher under min studietid. Och samtidigt så hade jag också min bästa barndomskompis som började studera samtidigt som jag, så det var också viktigt. Jag var den första årskursen som hade obligatorisk utbyte. Så när jag kom från utbyte och fick min kandipapper klara så började jag med magisterstudierna och samtidigt jobbade jag på lokaltapiola som representant och blev färdig med magisterstudierna år 2014. Efter att ha jobbat i några år på lokaltapiola så började jag till Ålandsbanken där jag haft flera olika uppgifter i dryga 8 års tid. Och varit med och forma banken till en framgångsrik kapitalförvaltare i Finland. Och nu väntar jag på iver på mitt nya uppdrag som VD för lokaltapiola Österbotten. Jag vill hälsa att studeranden att ta vara på den tid som man har här. Att jag skulle själv aldrig ha trott att nu cirka 15 år efteråt så är mina närmaste relationer med de personer som jag träffar på Hanken eller under studietiden. Att var öppen, bygg relationer, ta vara på chansen att gå på utbyte och ge Hanken en chans att ändra ditt liv. Hanken har gett mig ganska mycket under åren och nu försöker jag ge tillbaka alltid när det finns en möjlighet att ge tillbaka. Och främst så vill jag kanske vara en bra Hanken alumn och vara som ett exempel till studeranden nu och i framtiden att det går att göra en positiv skillnad. Jag blev otroligt överraskad att få en så här fin utnämning i så här ung ålder. Och när jag sedan läste vilka andra hade fått samma utnämning så blir man ju väldigt ödmjuk att få nämnas i samma sällskap. Och samtidigt så jobbar jag med Hanken IT och Hanken Alumner varje dag. Och jag vet att det finns väldigt många som gör ett utmärkt jobb och ska vara värda en utmärkelse. Så jag är väldigt stolt över att ha fått den här utmärkelsen. Jag skulle vilja hälsa andra Hanken Alumner att ta vara på den tid som man också har i arbetslivet. Man kan göra den precis lika rolig och trevlig som studietiden har varit. Och samtidigt vill jag tacka för det stöd och det hjälp som jag har fått under åren och får ännu fortsättningsvis. Tack!